Hej, jag heter Adriano, jag är 38 år gammal, ursprungligen från Brasilien och bor i Sverige. Jag har jobbat som kabinpersonal sedan 2007 och gör mig redo för att komma ombord igen här på X-Flight. För mig att jobba som kabinpersonal betyder att ta hand om människor, men också se till att deras upplevelser ombord ska vara så gott som möjligt. Vill du jobba som kabinpersonal med oss? Kom och bli en av oss! Ansök nu!